Så ska det vara igång. Och hej och välkommen på Zoomen och även här i salen. Var en här idag som dök upp. Så kan det vara ibland. Får hoppas det kommer fler nästa gång. Så jag har två saker vi säger innan vi drar igång. Och jag har rättat undan det som fanns. Det tror jag hade gjort även förra veckan och rapporterade in allt. Ska det vara nu. Och jag tror vi är uppe i att 58 av 73 har lämnat in kursmoment 1. Så det är jättebra. Vi ligger bra till där. Det är nog en hel del omregistrerade på kursen som har gjort den sen innan. Så det kommer vara kanske fler inlämningar på kursmoment 2 än på kursmoment 1. Vi får se. Det ska nog oavsett bli bra. På fredag klockan 1 tror jag skrev i anslaget så genomför jag treveckorsuppropet. Och ja, vid det här laget så borde ni vara vana vid treveckorsupprop. I det här fallet är det ju specifikation eller kursmoment 1 som ska vara inlämnat och godkänt. Så jag kommer att köra, om någon har lämnat in så kommer jag att rätta innan. Men det kommer att utföras på fredag klockan 1. Åker man ut så kan man som alltid göra kursen rätt och sen komma tillbaka i kursen. Så det bör vara ganska så enkelt att klara treveckorsuppropet tycker jag. Det som är tanken för idag, det är där vi fortsätter på senaste veckans föreläsning. Där vi ju då försöker koppla upp oss mot en MongoDB-databas som ligger på Atlas. Och sen ska vi väl bara snabbt och enkelt försöka hämta ut lite data från den databasen och visa upp den. Jag tänker inte göra hela refaktoreringen. Det är ju faktiskt det som en stor del av uppgiften som ni ska göra handlar om. Men jag vill gärna visa det här med hur det går till att vi liksom kopplar upp oss mot en databas, hur vi kan i mångt och mycket driftsätta en databas på då Atlas och hur vi då kan koppla oss från den driftsatta webbapplikationen på Azure, som jag hoppas är lite snabbare idag på att driftsätta mina saker och hur vi då kan jobba med grejerna då. Sen är tanken att vi ska titta lite på test som gör en viktig del av det här kursmomentet. Vi kommer titta lite grann på backend-testning och vi kommer titta lite på frontend-testning. Frontend-testning är lite. Jag har i alla fall en upplevelse av att det är mycket, mycket svårare än backend-testning. Det som det har så har det varit i all den tid som jag har jobbat med webben. Att det är ganska lätt att fråga en databas om data och få tillbaka den. Men det här med att utvärdera ett gränssnitt och se till att den datan som finns där och man får komma åt det man ska komma åt och så här. Så just från den testningen kommer vi även återkomma till under vidareutvecklingsdelen av kursen. Det blir ju inte som vanligt i den här kursen där ni ju ofta har ja, de här sex kursmomenten där vi har en föreläsning och genomgång och allt sånt här per vecka. Och sen har vi projektet där det står inte händer någonting. Men i och med att hälften av kursen typ är kvar när vi börjar med den här sista delen så tänker jag inte bara lämna och ni får jobba med det själv. Men vi kommer ha lite olika teman i alla fall 2 eller 3 veckor in i vidareutveckling då. Så vi kommer ju ha ett tema kring sockets. Då det, ja, i alla fall backend-delen är ny för de flesta av er. Även frontend-delen är ny för campusstudenterna. Distansstudenter har med det i webbapp. Så det ska vi titta på. Det blir lite annorlunda det här jämfört med den sockethanteringen som ni hade i webbapp. Det som blir svårt nu är ju det här med att det är data från mer än en källa som ska kunna påverka en socket.
Så det är rätt komplicerat och det är rätt svårt att samtidigt då koppla det mot att spara ner den här datan. Gör det ännu mer besvärligt. Så det ska vi väl titta på en vecka. Sen tänkte vi skulle titta på det här med GraphQL en vecka som ju är en del av slutprojektet och vi ska titta vidare på det här med tester, tänkte jag. Vi kanske även hinner titta med lite på autentisering och hur man kan jobba med det på lite olika sätt. Både via då JWT som vi har varit vana vid. Så egentligen är väl tanken att man skulle kunna implementera det precis som man gjorde i WebAV, men när man även implementerar backend-delen så man kanske kan token och ta emot och verifiera den token. Då är det inte så svårt. Vill man däremot ha sån här persistent login och allt sånt här där man kan vara inloggad även om man laddar om sidorna så här så blir det lite svårare och man får jobba med till exempel en sån modul som heter Passport i Express. Där man då kombinerar två olika inloggningssätt där man då är inloggad på servern och sen får man då hela tiden använda token för att förnya det här inloggningen. Så det är ett sätt. Så det ska vi väl också hinna titta på tror jag. Och de fyra teman borde vi hinna med på de här 3 veckorna som vi kanske håller igång på tisdagarna. Ja, jag tror det var ungefär det som jag hade tänkt säga så här innan. Vad det är som kommer hända kommande veckorna. I och med att det är en tisdag nästa vecka också, precis innan inlämning, så får ni gärna komma med förslag till vad som har varit svårt, vad som har varit svårförstått också, så kan jag prata mer om det. Så det är bara att hojta till i chatten så kan jag prata mer om det. Vi kanske redan tar testningen nästa vecka, innan det är dags för inlämning. 2 oktober borde det bli. På onsdag. Så en dryg vecka kvar till inlämning. Vi får dubbla antalet i sal. Perfekt, ja. Så jag tänker att vi drar igång. Jag har ju min server, eller min databas på MongoDB Atlas och vi har installerat NPM-install MongoDB. Sen tog jag det här den här exempelkoden som fanns på då som fanns på MongoDB Atlas och la in det i en databas.ms-fil som egentligen var det sista vi gjorde förra gången när det funkade inte riktigt. Den stora anledningen var att vi inte hade den här import.env-config längst upp, så vi fick ju aldrig något lösenord i den här variabeln som vi hade här. Så egentligen, det vi gör här är ju då att vi importerar MongoDB-klienten. Vi har någon serverversion från MongoDB-paketet som vi installerar med NPM-install MongoDB. Sen, precis som vi har varit vana vid när vi använda sådana här relationsdatabaser så behöver vi ju ange någon form av ställe där vi har vårt databas. Man kan ju även ha, vad ska man säga, relationsdatabaser på nätet någonstans. Då behöver man också ange en sån här URI eller någon form av ställe där vi vill ha det då. DSN brukar det också kunna heta då. Och i det här fallet så har vi ju att vi har en texteditor-användare som är här. Vi har ett lösenord kopplat till den och den går då mot databasen texteditor och sen någon form av URL. Och sen har vi då en, det här behöver stå där. Och sen har vi ett app-name på slutet som då även är texteditor. Som idag är appens namn då. Sen skapar vi en klient, så New Monko Client. Vi har URI:n skapar vi med och sen beskriver vi lite vad det är vi vill använda oss av för klient då. Och sen kan vi ju då köra den här funktionen run. Här har vi ju då att vi vill kunna vi connectar oss mot klienten. Vi kan använda klientens databas. I det här fallet så
kör vi det som admin. Här hade vi ju kunnat då även ange då precis vilken som helst av dem egentligen. I det här fallet så vill vi ju bara pinga så vi ser att allt har gått bra. I det här andra fallet så hade vi ju behövt, om vi då vill kopplas mot någon form av, den kanske ska heta Docs eller Documents eller vad man nu vill att databasen ska heta på Atlas, så vill man ju koppla sig mot den. Om man har allt lokalt, bara för att testa, så är det ju en annan URI man använder, men precis samma förfarande. Egentligen så kan man ju lika gärna bara jobba direkt mot Atlas från början om man hellre tycker det. Så när vi kör det programmet, om vi clearar här. Node.databas.mjs nu, det är ju bara en Node-fil. Så ser vi ju att vi pinged your deployment, you successfully connected to MongoDB. Men det här är ju inte så intressant att lägga ut någonstans på nätet. Vi vill kunna koppla upp oss mot en databas, vi vill kunna använda den databasen. Så därför så vill vi ju istället, för att då bara köra saker här och skriva ut saker, så vill vi ju faktiskt returnera den här klient-DBn som vi har här då. Kollar vi då i materialet för veckan så ser vi att det är ungefär samma som pågår här. Vi har ju att vi har en klient, vi använder då Mongo Connect, just för att den här kör en liten annan version. 5.5 or later, kör vi 4.1 eller later så får vi ett litet annat och ser vi, eller det gjorde vi så inte. Aha. Det trodde jag. Ja, det verkar vara samma kod, så det borde fungera även att köra den senaste varianten här då. Och där får vi ju då koden för det, och egentligen det som vi vill returnera är ju client DB. Vi vill ju returnera en databas vi kan jobba med, och vi vill förmodligen också returnera någon form av collection, precis som vi har gjort här då. Som vi ser här. Och där kan man ju då välja om man vill ha en konstant collection name eller om man vill skicka med det. Man kan ju skicka med det som någon form av argument här, om man har två olika databaser eller om man har två olika collections man vill jobba med. Och det kan ju bli så att man vill det i ett senare skede när vi ska jobba med autentisering också, där vi ju då kanske vill ha en user collection och vi vill ha en docs collection, eller om vi har en eller om vi kombinerar de två, vilket gör den stora fördelen med MongoDB. Vi kan ha massa olika sorters data i samma databas. Så där har ni ju ett val ni ska göra om ni väljer att göra det kravet, vill säga i slutändan. Och där kan man då välja då. Men i det här fallet så tänker jag att vi snor den här koden. Vi kan ju sno den delen i alla fall. Så. Och sen från. Nu har vi ju i DB så har vi ju den gamla SQLite-databasen, så den vill vi ju inte ha. Vi kan ju bara återanvända den här databas-MJS-delen då som vi använder oss av. Så vi vill ju importera de här sakerna från första början. Och sen vill vi ju då ha den här funktionen som ju då är database, const database, och sen vill vi ju då exportera. Och den kan vi ju exportera som en default export, default database. Så. Och sen vill vi ju ha vår DSN som ju då är vår URI i det här fallet. Vi kan ju använda oss av den här. Och sen vill vi ju för vårt, om vi ska använda oss av test i ett senare skede när vi vill testa databasen, så vill vi ju inte testa mot en driftsatt server. Det är jätteonödigt att använda massa data där. Man skulle kunna ha sin där, men den vill vi ju då testa mot localhost oftast och en testdatabas istället för den riktiga databasen. Sen tar vi en titt på hur vi connectade oss, så vi skapar en client på samma sätt som vi gjorde tidigare, så vi tar den koden istället för att då
ta den gamla här. Eller den från exemplet. Och sen ser vi ju att resten är ju bara Wait Client Connect. Client DB, så det borde ju fungera på samma sätt här då. Så vi har en DB. Vi vill då hämta en collection, collection name i det här fallet. Ja, vi kan ha en variabel, men vi kan även också bara skriva documents. Som vi då använder oss av. Eller docs, eller text, eller vad vi nu vill använda oss av. Så. Och då sparar vi då. Och där ser vi ju då att vi returnerar en collection och vi returnerar en client som vi sen kan jobba med ute i de andra filerna när vi då vill använda oss av det. Och det här gör ju att vi har möjlighet för att då importera vår database här då, Const Database. Och att vi har möjligheten för att med ett och samma anrop, så vi behöver liksom inte koppla upp oss ute i de enskilda modellfilerna eller där vi hämtar datan. Det hade skapat jätteproblem med inför test. Så här har vi ett enskilt sätt att då koppla upp oss mot både den driftsatta servern och testservern på ett smidigt sätt. Så går vi till docs.ms. Det är ju där vi har vår anrop till någon form av databas, så vill vi ju då import och sen vill vi ju ha database egentligen här som vi då vill importera. Vi hade ju även kunnat exportera bara funktionen om vi hade velat. Det är ju också en möjlighet i JavaScript. Nu har vi valt här då att bara exportera hela modulen. Man kanske vill ha andra sätt att eller använda andra funktioner i den här, så hade man ju kunnat exportera det på ett annat sätt då. Men vi importerar då database from, och sen vill vi ju då ange att det egentligen bara är punkt slash och sen database. Så har vi då databasen, och sen vill vi ju då i det här fallet då ha DB, är då awaits och sen database .get db. Och då öppnar vi ju då databasen på MongoDB Atlas. Så vi kan ju i det här fallet då skriva ut vad det är vi får tillbaka här. Och console eller try kan vi ju göra. Om vi då kör console.log och sen vill vi bara skriva ut DB. Och sen vet vi ju att DB innehåller client, så därför så vill vi ju alltid stänga ner när vi är klara med att använda den. Och det är ju en av de stora fördelarna, eller vad ska man säga, en av de stora fördelarna med att ha en sån här modul, det är väl både en fördel och en nackdel att vi inte stänger ner den in i modulen, men det vill vi inte, för vi vill se till att allt går bra i de här sammanhangen när vi då kör. Och sen kanske vi vill, istället för att vi ska gå till en route när vi kör kör igång sakerna, så vill vi ju då bara köra den här filen som vi har här då. Som ju då är docs och sen funktionen som är då getAll. Så vi inte behöver gå till en route, vi kan liksom bara köra den när vi kör igång appen. Så därför så vill vi ju då köra docs. Har vi den någonstans? Ska vi se. Det har vi inte, tänker vi importera. Import docs from docs. Och sen vill vi ju bara köra docs.getAll. Så när vi startar igång applikationen så kör vi getAll-funktionen, så ser vi att vi har en uppkoppling förhoppningsvis. Så kör vi igång node.js.
Så ser vi att cannot find package SQLite imported from. Okay. Vart har vi den stacktracen? Varför vill den ha? Där förmodligen. Ja, vi fick ju då ett reference error. Vi ser att det andra gick bort. Vi ska ju ändra från URI till det sen. I databas.ms där. Sen. Så. Och så ser vi ju att allt det här gick bra. Vi fick någon form av uppkoppling till en databas då. Vilket ju känns fullt rimligt att vi ska få. Vilket ju känns bra. Att liksom få något som fungerar här. Så då har vi ju en uppkoppling och vi kan börja använda den uppkopplingen också. Så när vi då har dockschedule så hämtar vi helt enkelt allt från, eller vi bör hämta allt från databasen. Så vi skriver väl docs här, eller docs där. Och sen vill vi ju då hämta allt från databasen. Precis som vi gjorde i vår när vi jobbade med SQLite, så därför vill vi ju då hämta allt från databasen. Så då går vi till materialet igen och vi vet ju då att, ska vi se, lägga till och uppdatera, söka information från databasen. Och sen har vi ju en klient där vi har en databas, vi har en collection name, vi hade ju en collection som vi då kunde använda oss av och då vet vi ju då att vi har som en del av det här vi får tillbaka från databasen så har vi ju då en collection och där kan vi ju då söka ut då de här olika vi vill ha då helt enkelt. Ska vi se om vi hittar. Och vi vill ju egentligen bara använda då find. Den kommer ju vara noll just nu. Så det är ju ska vi säga Express och bryta ut. Ja, det var det vi gjorde. Bra, så då vill vi ju helt enkelt bara köra. Vi hade ju en DB och i den så såg vi ju att vi hade en collection. Så där vill vi ju bara db.collection. Och där vill vi ju då skriva att den har vi ju redan. Vi vet ju att det är en på docs och så vill vi ju bara ha find. Och det kan vi ju då return await dbcollection.find. Så då har vi möjligheten för då att få tillbaka ett icke-svar egentligen. Vilket ju känns helt okej i det här sammanhanget när vi bara ska testa oss fram. Så då vill vi ju börja använda oss av posts som vi hade som routes förra gången här. Ska vi se posts, MES, import, posts. From. Routes. Posts, MES. Så, och sen vill vi ju då använda appuse, posts, post. Och i den så går vi in och kollar och här vill vi ju då i poll-get där. Och där har vi ju då document-schedule. Och i och med documents refererar tillbaka till docs.ms så får vi ju tillbaka med vår data då. Och då vill vi ju då kanske använda, nej vi vill returnera JSON i och med att det är bara ett API vi har nu. Så return rest.json data await document-schedule. Känns rimligt att returnera. Så då kan vi ju då för det första testa att allt det här
lira. Här hade man kanske velat använda sig av Nordman istället för att automatiskt få uppdateringen. Det är ett verktyg som kan vara intressant att använda sig av. Ett problem som kan uppstå då är om man kör NPM start, Nordman APIs, så kan det skapa problem vid driftsättningen. Så ha istället för en NPM run watch eller liknande, se till att installera Nordman som en global modul istället för en lokal modul som del av projektet. Det är väl mina två rekommendationer där. Så vi går väl till localhost. Och vad hade vi för port? 8585. Känns väl som en rimlig port. Och där hade vi då cannot get slash. Det känns ju rimligt i och med att vi anslutningen misslyckas. Kul. Vi fick ett fel. Converting circular structure to JSON. Spännande. Då får vi ju felsöka vad som blev fel här. Så då går vi till den kapitalen. Oj. Sluta nu. Kod fungerar istället. Går vi till docs. Och vi hade att dbcollection.find return. Vi kan inte göra om det till JSON, så låt oss gå till posts här. Const docs är lika med och sen console.log docs och docs. Då har vi ju då brutit ut att vi hämtar från att returnera, så kan vi ju då felsöka då vad som händer. Så låt oss istället använda Nordman. Så lyssnar den på vad vi då håller på med. Och sen får vi se vad som händer. App crashed. Här fick vi en jättestor grej här istället. En cursor. Spännande. Ska vi göra om till array också då kanske? Console.docs. Där. Och då funkar det helt enkelt. Så istället för att vi bara använder find direkt så använder vi toArray. Och som vi förväntar oss så finns det ju inget data att hämta där. Så det är egentligen precis som vi förväntar oss att allt ska vara här då. Men låt oss bara för att göra livet lite enklare för oss själva, så tänker jag att vi skapar även en get route på den här. Vår ursprungsroute, så det vill säga på slash. Så vi även får ett meddelande där. Så där vill vi returnera och där bara kör vi rest.send och sen hejsan. Hoppsan. Så. Och då har vi då, vi behöver inte return där. Det är en error function. Så rest.send, hejsan hoppsan, då har vi även en route som känns igen. Där då. Så då går vi till vårt kära Azure-fönster. Och så får vi se om jag är inloggad här då. Och jag har då min JS-ramverk EFO-stud app-service som ligger där. Och då vill vi ju då deploy to web app. Och så ska vi gärna få en fråga att vill vi gärna overrida tidigare? Jajamän. Och vi hade någon fråga, nu när det ändå kommer ta evigheter här. Vi hade någon fråga i chatten nu i veckan som frågade kring hur man driftsätter, hur man håller saker uppdaterat på Azure kontra den koden man har. Och då är det ju att i det här fallet så driftsätter vi ju med hjälp av
fil. Så det som händer nu är ju att alla de här filerna, de sippas ihop. Och skickas sen upp till Azure som en zip-fil. Någon form av FTP eller något sånt här protokoll. Så det är helt enkelt att vi sippar ihop filerna, skickar en zip-fil upp till Azure och sen löser Azure resten där. Gör man däremot om det så att man har en, vad ska man säga, att man kopplar upp det till ett GitHub-repo, vilket man också kan. Så att det liksom blir automatiskt varje gång man gör en push till main, så skulle man kunna driftsätta. Då är det väldigt viktigt att man även kommer ihåg att då skickas inte .n-filen, i och med att den vill vi ju inte lägga upp på GitHub, till fri allmänskådan. I det här fallet så kommer den ju med per automatik. Så då är det viktigt att man i Azure anger olika environment variables för att då jobba med det. Och det kan ju även bli en sak när vi då till exempel ska jobba med e-post eller liknande, där vi då också behöver lösenord på det sättet. Så vi kör en browse-website, så får vi ju se om den vill säga det här fallet. Eller hur lång tid det ska jag välja att ta idag. Output. Debug console. Ser ingenting. Jag vet inte om det är bara jag som upplever att det här är jättelångsamt. Azure. Eller om det är något ni alla upplever. Det är ju helt absurt. Vi fick en. August skriver här i chatten att ja, det har varit supertrögt för oss också. Jag förstår inte varför det ska vara. Alltså, om det är på det här sättet så är det ju oanvändbart. Men jag har något annat jag pratar med min IT-kille om. Så jag får höra med honom om det är också något de har märkt att det är helt orimligt slött. Nu verkar det ju fungera. Bara sådär rakt av utan diagnostics resources. Precis som vi förväntar oss. Och vi ser ju även att i och med att databasen redan är driftsatt så bör det fungera rakt av här. Så det var ju trevligt att vi faktiskt fick till en driftsättning som verkar fungera. Men jag hör lite vidare med Oskar kring hur det här egentligen står till med Azure. Och det är ju också bara när jag har varit inne i portal.azure.com och försökt rodda där, och då blir det också jätteslött och det står att ladda och hålla på. Så jag hoppas att det är något som. Jag förstår inte hur de kan ha det så överhuvudtaget egentligen på Azure. Så då var vi ju klara med den första saken som vi tänkte vi skulle prata om idag. Nu ska vi se om vi kan backa lite här. Och då har vi ju egentligen i mångt och mycket, ja, i stor utsträckning tittat på de här tre delarna av kursmomentet. Ni får själv i uppgift att titta på den här Refactoring Guru. Det verkar som att det finns vissa bra saker att ta med sig därifrån, vad jag har kunnat förstå. Och jag upplever också att det är en väldigt bra resurs att ha som man faktiskt. Man får en snabb överblick och det finns även, vad ska vi säga, saker som man kan ta med sig på djupet här. Jag tänker att vi tar en liten bensträckare på. Ja, nu börjar den ju närma sig 10 i. Det vill säga att vi åter börjar igen vid 11.00. Och så tittar vi på test. Och så får vi se hur långt vi kommer kring test i de här sammanhangen. Jag tänker att det som vi gör det är att vi tittar främst på det här Auth Mongo-repot. Och så ska vi se om vi kan få ihop en
Kanske GitHub Actions-kedja för det. Jag vet inte om jag har implementerat det där. Så det kan ju vara ett intressant sak att titta på. Så då tar vi Automanko-repot och vi tittar igenom hur vi kan jobba med det. Så det är det vi tar efter pausen på 10 minuter ungefär.
Så. Vi tar start igång, 2,5 minuter eller något sånt. Så, då tänker vi dra igång igen. Och som sagt, vi hoppar till GitHub och söker då fram AuthMongo. Kan väl börja med att titta om vi har några actions överhuvudtaget. Nej, vad bra. Då har vi möjlighet för då att lägga till det i ett senare skede. Till exempel här. Jaha, fanns den då ändå? Det verkar så. Det verkar som att det ska köras på de olika versionerna, men vi kan väl ta en titt på det när vi kommer så långt. Vi stänger ner här och sen öppnar vi upp repot på datorn istället. Det är alltid mycket trevligare att titta på kod i en kodeditor än i en webbläsare. Så här har vi då vårt, eller AuthMongo-repot. Ska vi se här. Så, som ju då är ett repo som jag skapade som en hjälpresurs då när man skulle göra det här med att gå från en SQLite-databas till en MongoDB-databas, hur det skulle kunna se ut i ett sånt här skede att då jobba med det i
från SQLite, som ju då är auth-repot, som också är det auth-repo som används för i webapp-projektet då. Och då är det då auth-repot som används, inte auth-mongo-repot. Men det som är, det är ju att när jag skapade det här repot så skapade jag ett nytt repo. Det enda jag la in var testarna och då en package som man kör testarna. Och då handlade det på något sätt om en sån här TTD-utveckling, att man helt enkelt ville få testarna att löpa igenom. Eller att det är väl en sån här, här har vi massa testar, försök utveckla något utifrån det. Det verkar som att det finns lite icke incheckade ändringar. Spännande. Men vi kan ju börja med kommandot att vi kör npm run test, så vi ser att allt går bra. Oj, vad kul. Vi fick ett fel. Men vi ser i alla fall att alla, vad ska vi säga, testarna går igenom. Vilket ju kan vara en bra start helt enkelt, att se att allt det här går igenom. Nu är det väl kanske ganska många testar för ett sånt här repo, men ni kommer kanske inte på alla de här testarna för ert. Men det kan ju ändå vara en bra sak att liksom försöka testa. Vi ser ju att när vi då har här uppe så ser vi ju att vi har en code coverage på alla filerna någonstans, eller alla statements så har vi 90%, alla branches har vi 87%, för alla funktioner så har vi 97% och så har vi av alla roller så har vi 90%. Och sen får vi ju den här översikten om att vi kan gå in och se i app.js så testar vi inte rad 29, så kan man ju gå in och titta där om man då vill testa den. Och sen har vi ju den här möjligheten för även att köra post-test möjligheten där vi då kan köra andra saker efter vi har testat och allt gått igenom. Så post-test körs ju bara om testkommandot returnerar en etta eller nolla i exit-status. Så det är ett smidigt sätt att liksom ha flera tester efter varandra, som vi till exempel har. Och det definierar vi ju helt enkelt bara genom att skriva post-test. Man kan även ha pre-test om man vill, där man då skulle kunna till exempel tömma en databas eller liknande. Och det enda vi gör där är ju egentligen bara att köra ESLint på då allt kod. För vi vill inte att allt ser bra ut. Vilket vi inte gjorde, så där kan vi ju gå in och då ändra saker. Och här ser vi ju då att det till exempel skulle kunna handla om en sån här rad som vi ju då bara skulle kunna ändra till två rader helt enkelt. Det borde man väl kunna göra med genom vad jag sa, antar jag. Och sen kan vi köra testen igen. Eller vi kunde bara köra ESLint och då ser det bra ut. Så då har vi ju grönt ljus och vi skulle kunna driftsätta och jobba med sakerna då. Någon sån här nivå där det mesta är grönt kanske är det jag förväntar mig, speciellt i projektet då. Om man väljer att implementera det kravet som finns där i test coverage. Låt oss då titta lite på hur man kan bygga upp de här integrationstesterna. Under pausen så var det en fråga här i sal kring enhetstester kontra integrationstester. Och som ni märker så kommer det nog vara ganska lite kod som man kan. Alltså vi har ganska lite logic, eller om man ska säga, eller business logic. Det finns liksom inga små funktioner som vi kan enhetstesta. Det handlar mer om, okej, vi får en förfrågan på den här URLen. Vi vill få tillbaka den här datan. Vi kollar så att den datan är det som skickas tillbaka. Eller att vi lägger till data i databasen och då per automatik så vill vi se att den datan har lagts till. Och att det blir mer den sortens, vad ska vi säga, operationer som vi vill kolla på i ett sånt här API. Inte att 2 plus 2 blir 4 i någon form av
enkel funktion. Så det som ni kommer skriva mest av är helt klart indikationstester, och det är också det som i stor utsträckning är beskrivet i artikeln som finns då kring test. Så låt oss titta på hur en sån här indikationstest kan se ut. Vi ser ju att för app.js så finns det två tester som körs. Happy Path Getting Base, PageShoot Contain H1 with Auth. Så då kan vi gå in i testfilen app.js, och i den så kan vi ju då i det här fallet se då att ja, men vi kör en request till server som då är den riktiga app.js-filen som ju då är den här. Så här är det viktigt att när ni kör app.listen så returnerar ni en server som vi sen kan exportera från den riktiga app.js-filen och som vi då kan importera i testfilen då. Så i det här fallet här inne då så importerar vi ju server från app.js. Och vi kan då använda server här som vi kan då skicka en request till. Och i det här fallet så vill vi ju då skicka en get request till slash, och där ska vi få tillbaka en status 200. Vi vill helt enkelt få tillbaka att ja, men någonting händer när vi skickar ett svar här, och det ska vara ett 200-svar. Det ska finnas en slash URL. Sen är det väldigt viktigt när vi använder de här testramverken att vi på något sätt säger att nu är det här testet över, annars så står den och väntar. Och som en del av det här, som en del av package.json-delen så ser vi ju att vi har en sån här timeout på 10 000 millisekunder, så 10 sekunder. Och annars så kommer det ta 10 sekunder för varje test om man inte kör en DON eller skickar DON tillbaka. Det vill vi ju inte. Så tar det ju flera minuter att skicka tillbaka. Så får man det här med att det står vänta jättelänge, se gärna till att då på något sätt använda sig av timeout. Får man det jättestora problemet att den inte avslutar körningen och att det bara finns en sån här, att den här rutan står, den står bara vänta, så kan man lägga till det här exit-flaggan, vilket är en ny flagga som kom till för ett antal år sedan. Man liksom vill att det ska avsluta testerna. Och det kan också skapa problem i de här C-kedjan om man inte har det här exit-grejen, så står den ju bara och väntar på att det ska bli klart. Så det kan vara ett bra sätt att göra det på. Låt oss då. Det här var fel. Där är vi. App.js-test. Den andra testet är väl kanske inget test som ni kanske vill jobba med, men det är en möjlighet om ni har någon form av dokumentation längst ut i ett API som på den här slash-routern. Så i det här fallet så använder jag det som heter Node.html Parser för att då kunna kolla att ja, men det finns en H1 på den här sidan som då ska innehålla auth documentation i det här fallet så. Och hemsidan ser ut så här. Och H1 är ju då där uppe som innehåller då auth documentation. Och vi vill liksom kolla att ja, men det är den här sidan som skickas tillbaka. Så det här är ett sätt att göra det på. Man skulle även kunna liksom kolla att det finns fem stycken H5 och att eller H2 som då i mångt och mycket då innehåller de här olika. Hade varit ett sätt för liksom att säkerställa att det som skickas tillbaka är det som vi har. Och det kan ju speciellt vara under utvecklingssyfte att det här kan vara intressant att man då uppdaterar. Nej, men vi vill lägga till en ny rubrik som handlar om något annat. Man lägger då till ett test som då säger nej, men vi ska ha 6H2 istället för 5H2. Och då får man då se till att då bygga ut dokumentationen efterhand. Så jag vet inte, det är säkert inte något som många av er kommer att jobba med. Men vi får väl se om det är någon som gör en fin dokumentation för API.
Då är det i alla fall möjligt att jobba med en HTML-parser istället för då ett själv parseyte. Det är lite smidigare med sådana här. Men låt oss då istället titta på där vi faktiskt hämtar data, vi jobbar med data och så vidare. När vi jobbar med databaser så vill vi ju alltid köra det mot Process Environment Node Env, lika med test. Så vi är säkra på att vi inte till exempel kör alla de här testerna och tar bort all data i någon form av driftdatabas. Det vill vi ju aldrig ska hända. Så i det här fallet så ja, vi importerar alla de här sakerna precis på samma sätt. Vi har då möjligheten för då att använda oss av en before-del i, ja, det är frågan om det här shy eller vad det är som använder sig av det. Det är nog shy, misstänker jag. Eller om det är mocka. Jag vet inte riktigt helt. Men här har vi i alla fall, vi har en before-del. Den körs då för innan vi då kör några andra tester så körs det här och det måste gå klart innan testerna körs igång. I det här fallet så är det vi gör det att vi, ja, vi tömmer alla collections så vi inte har något data att utgå ifrån. Vi vill liksom ha en tom databas. Och sen efter det så kan vi då köra igång testarna. Och låt oss se om vi kommer ner till ett test som inte är sån här message-saker. Här har vi ett test där vi vill då testa post-register-routern. Och i det här fallet så är det ju precis som lag-API-et. Så skulle man skicka med en API-nyckel för att visst jag ska veta vilken användare du är och vilket data som du använder dig av då. Och här är då ett test som då säger att ja, men vi vill jag försöker skicka en request till postregister. Vi har med ett e-postlösenord, men vi har inte med en API-nyckel och då vill vi ju då få tillbaka en specifik status från API-et. Och HTTP-statuskoder pratade vi om förra veckan. Och det kan ju vara viktigt i sånt här API att faktiskt ha med de här olika statuskoderna för då att kunna differentiera mellan de olika händelserna som händer. Och på samma sätt så ska vi ju få tillbaka en 401 om vi inte har en e-post och lösenord. Så ibland så kan man ju då skriva tre tester för att testa att ja, men vi får tillbaka rätt status vid att det saknas e-post, vi får tillbaka vid API-nyckel och vi får tillbaka vid lösenord. Så ni ser ju hur mycket av det här kan liksom vara upprepningar, men det är viktigt att testa alla de här olika fallen som vi har då. Och det är ganska enkelt att bara byta ut det här. Och sen ser vi då att då har vi den här happy path-testet, där då sakerna går bra. Och då vill vi få och en API-nyckel som vi då skickar med. Där vill vi ju då se att statusen har 201. Vi vill att det ska vara ett objekt. Vi vill att det objektet ska innehålla ett attribut eller en property data. Data ska innehålla en property message och message ska vara lika med user successfully registered. Då vet vi att allt har gått bra. Och i de här fallen så blir det ju, det här är ju, vad ska man säga, det som man skulle kunna säga heter white box testning. Och jag behöver ju veta om i det här fallet att, okej, men user successfully registered är det meddelanden som API skickar när saker har gått bra. Man hade kunnat utelämna den delen om vi inte vet det och vi hade kunnat den hela tiden berätta om det. Att utelämna den delen och att det enda egentligen vi vill ha tillbaka är det här med att vi vill ha tillbaka en status 201 och vi vill ha tillbaka ett objekt till exempel. Skulle man kunna ha om det är mer sen
blackbox-testning där vi inte vet om vad API:et använder sig av. På samma sätt så kan vi göra det för login, att vi har hela den här kedjan med ja, men lösenord, allt saknas. Sen finns det ju även tester för att användaren inte finns, fel lösenord. Och sen har vi ju det här Happy Path-varianten igen då. Och sådana här tester är ju ganska viktigt att skriva när vi sen kommer till den här autentieringsdelen i projektet om man väljer att implementera den. Då är det viktigt det här med att testa fel lösenord, att användaren inte finns och de här bitarna för att vi faktiskt har korrekt beteende i vårt API för att då få tillbaka den. Så då har vi alla våra tester där. Låt oss titta på den sista filen här som då är user data. Och det är väl kanske här, mer här att det här med olika. Här ska vi ju vara inloggade, vi ska ha tillgång till API, vi ska skapa olika data och så vidare för att det ska kunna fungera. Då återigen, vi har sån här before. Det finns även before all. Det finns även after. Funktioner som man kan använda om man till exempel vill rensa upp i databasen efter alltihopa. Här gör jag det alltid innan. Men man skulle även kunna göra det både innan och efter för att inte riskera någonting. Det är också en möjlighet. Vi ska se. Vi scrollar ner till. Ska vi se här. I det här fallet så ser vi ju att vi har en förfrågan. Vi vill hämta de användarna som finns registrerade i auth-repot för en specifik API-nyckel. Och i och med att vi inte har skapat några användare för den här API-nyckeln så får vi tillbaka ett status A200. Vi får tillbaka att det har en property data, det är att data ska vara en array. Men att den här arrayen ska ha en längd som är lika med noll. Och sådana här tester kan vara väldigt bra att skapa innan man egentligen skapar någon data i API:et. Att man faktiskt säkerställer att ja, men finns det ingen data så returnerar den en tom array. Vilket ju är tanken att den ska göra om man har designat det på det sättet. Så det kan ju vara väldigt bra att ha sådana här baseline-tester. Ja, men okej, API:et fungerar även. Då också returnerar den array på noll, med längd noll. Innan man liksom kör igång och testar det mer. Sen registrerar vi en användare i API:et. Och sen kör vi så ett test efter då. Så vi har den här kedjan med vi testade innan. Okej, det fanns noll i arrayen. Vi har ett test där vi då lägger till data och vi får tillbaka att ja, men det fanns en användare i API:et. Och sen testar vi även att ja, men den har lagt till en ny användare. Det finns en användare i användaren. Och sen gör vi ett liknande test så vi får tillbaka att man kan lägga till flera användare i API:et. Vilket kan vara väldigt bra. Det blir till och med att vi gör tre. Det kanske är lite overkill. Ni ser poängen i det här att vi först kollar, okej, men det finns noll. Vi lägger till en användare, vi kollar så det finns en, så vi har det här flödet då. Och vi väljer att lägga dem då inom en specifik describe-del. Och sen har vi de enskilda testarna under, så vi liksom får en fin uppdelning när vi då har det i terminalen. Så ser vi ju här get users. Och där har vi ju då den här indelningen. Okej, men vi har ingen API. Vi fick användarna. Vi registrerar en användare. Vi har en användare. Vi registrerar en användare till. Vi har två användare. Vi har registrerat en användare till. Vi har tre användare. Precis som vi egentligen vill. Och vi ser ju även att vissa av testarna här går ganska långsamt. Till exempel de här där vi ska lägga till
Det är det som markeras här, att det tar 72 millisekunder. Jag vet inte om det är långsamt, men det är ändå något som tar tid. Den markerar det här. Och då kan man ju då börja fundera på, men hur kan vi optimera det här så att det går fortare? Det finns väl säkert också någon som blir röd. Nej, det var det inte nu. Om det blir röd så tar det ännu längre tid. Och det kanske är sånt vi vill börja optimera sen i ett senare skede. Och sen finns det ju då describe för data någonstans. Ska vi se. Get data. Vi har då att vi hämtar datat, vi har en API-nyckel och vi har en X-Access-token. Det är det här med JWT-tokenna. Och vi har då en tom array med data. Och sen vill vi lägga till en artefakt. Först testar vi att det inte går med API-nyckeln. Och så lägger vi till en artefakt i det här fallet då. Där vi då har med. Ja, i det här fallet är det ju bara en position någonstans som då också har ett namn. Så den här är då JSON Stringify på den och artefakt. Ni minns ju säkert hur ni använder AuthorPI:et själv. Och här vill vi ju då se att det finns ett ID. Vi sparar undan det ID:et för att kunna använda det senare för att kunna hämta ut och så här. Så man kan ju även då spara variabler i testfilerna, de som var skarpt ökta. Så är ju säkert allra längst upp här att då ID nollställer vi då i det här sammanhanget. För då att kunna spara undan och hämta ut och uppdatera och sånt där. Så det kan ju vara en bra sätt att göra det på. Och som ni ser så har vi ju, vad har vi? 647 rader kod i testfilen. Om vi går in i modellfilen för data så har vi 233, så det vill säga ungefär en tredubbling av rader kod i testfilen jämfört med då filen för själva koden. Och det är inte ovanligt att det blir så. Att det helt enkelt blir mycket mer kod i en testfil jämfört med vad som finns i då ett i en i den här andra filen. Vilket ju, eller i själva kodfilen. Och det är helt okej att det är så. Det är inga liksom bekymmer. Det är nog bara ett bra tecken. Så det är så ni får leva med. Det blir väldigt, väldigt, väldigt mycket kod ibland i testfilerna. Och ja, det är nog inte helt tokigt att det är så. Det tyder ju på att vi testar ordentligt. Nu tänker jag att det vi ska försöka få till är att vi vill få i ordning det här workflowet. Så. Nej, det behöver vi inte. Så vi ska titta lite på hur vi kan göra de här olika sakerna med ett sånt här workflow. Den här är tagen direkt från. Det finns ett sånt här Node.js CI. Standard workflow. Så lägger man till ett. Här är vi. Så är man på GitHub. Och ja, vi kan ju ta. Det blir säkert bra. Så kan man under actions, jag tror inte jag har några actions här, så kan man. Om man bara. Vi ser ju alla de här som finns. Massa olika här. Men söker vi bara fram Node.js CI. Tror du det skulle finnas ett här?
Här. Det låg väldigt långt in. Men den här Node.js C, som vi ju ser, som den heter. Där ser vi ju hur vi då. Okej, men när vill vi utföra det här workflowet eller den här action? Okej, men en push på branches main. Där hade man kunnat ändra. Eller pull requests till branches main. Okej, ja, men bra. Så har vi olika jobs vi vill köra. Det vill säga, okej, vi vill bygga. Vi vill köra det på Ubuntu Latest. Vi vill ha olika versioner som vi vill köra det på. Så vi vill köra det på maskiner med 18x, 20x och 22x. Den här kan vi ju ta direkt och lägga in i vårt egna, för att jag såg att det var lite gamla versioner här. Så då tar vi att köra det istället på Node 18, 20 och 22. Annars kan det säkert uppstå massa olika problem. Sen vill vi även köra det på lite olika MongoDB-versioner. Så i det här fallet så kommer vi ju då köra 9 olika körningar. I och med att vi kommer köra 18 och så kommer vi köra MongoDB 4.2, 4.4, 5.0. Sen kommer vi köra på 20, 4.2, 4.4 och 5.0 och 22, 4.2, 4.4 och 5.0. Det kan säkert skapa problem när vi sen pushar. Men den kan vara viktig att komma ihåg då. Men vi ser ju att mycket av det här härifrån bygger då på det som fanns ursprungligen här. Nu ska vi se om vi kan låta bli att skapa det här, för jag vill inte skapa det här. Så, yes. Men som ni ser, man kan söka upp ett standardskript och utgå ifrån det om man hellre vill det än att utgå ifrån det som finns i materialet. Sen ser vi i det här fallet att vi vill då ha olika steg. Vi vill använda Action Checkout att V3, så vi checkar ut report. Vi vill använda Node.js för den här versionen. Vi vill sätta upp det. Och sen vill vi då skriva ut Node-versionen. Och vi vill då använda även MongoDB. Då vill vi ju då använda det skriptet då. Och sen vill vi köra NPM-install, NPM-test. Så det är egentligen det vi gör. Det som är en så fördel med att använda sådana här GitHub Actions är att vi alltid har en standardiserad miljö att göra det i. I och med att det kan ställa till det om vi har saker på vår egna dator. Vi vill inte alltid liksom köra saker på vår egna dator. Det kan finnas paket som redan är installerat globalt som skulle kunna ställa till det och så vidare. Vi vill ju ha en standardiserad miljö som vi alltid vill kunna köra våra tester på. Det är därför vi vill ha en sån här miljö. Men låt oss se vad som händer om vi kör en git status. Git commit. Edit workflow. Får vi se om det är det vi gjorde. Och sen kör vi git commit och så kör vi en git push på det. Så, då bör det vara pushat upp till GitHub. Och sen går vi till GitHub för report. Ska vi se om vi kan hitta det. Och Thwanko. Den uppdaterades nu. Och sen går vi in till Actions. Ofta så får man en sån här plupp, en orange plupp. Och där ser vi och håller vi över den så står det pending. Och då kan vi då vänta eller så kan vi gå in till Actions och sen ser vi att vi har ett added workflow. Och så ser vi att, ja, men som sagt, vi hade 9 jobs som skulle plitas. Vi ser då att vi, för alla de här, så byggs det i lite olika takt på olika plattformar här då. Och då ser vi då att testarna börjar då gå igenom för alla de här jobben, och då vet vi ju då att ja, men då är det möjligt att driftsätta då på Node 18, 20, 22 med de här tre olika varianterna av MongoDB då. Får vi se om det går klart här någon gång. Och då har det då alltihopa körts. Då har vi ju då 9 olika Docker-containrar som har startats upp med då
de här olika på. Vi har installerat alla NPM-paketen, vi har testat hela applikationen och allt gick ju då bra i de här sammanhangen. Och den stora fördelen är att så får vi en sån här fin liten bock här ute som då visar att allt har gått bra. Det är ju häftigt det här. Ditt repo fungerar, vilket är trevligt. Så där har vi då en liten bock som visar att allt har gått bra här, vilket är trevligt. Eller så kan man gå in under Actions och se att ja, men det var ett workflow som kördes. Det tog 1 minut och 9 sekunder att köra alla de här 9 olika jobben i det här sammanhanget då. Så, i och med att jag vet hur mycket frontend-testning brukar stryla så tänker jag att jag inför nästa tisdag så förbereder jag ett React-projekt med lite olika tester och liten app som kan göra någonting. Och sen bygger jag kanske någon eller tre tester och sen bygger vi några fler tester på själva föreläsningen och sen sätter vi upp ett CI-flöde för det även. Vilket kan vara väldigt bra så vi ser att det går bra. Så har gärna skrivit en två, tre tester i fronten till nästa gång. Bara för liksom att känna på det själv. Och sen tar vi det litet steg vidare nästa vecka då istället. För jag vet att hade jag börjat med det nu så hade det tagit den här halvtimmen som är kvar eller 25 minuterna bara att komma igång. Och det tycker jag känns meningslöst. Det är något jag själv kan göra ner på kontoret. Jag trodde inte att det skulle gå så fort med just den här MongoDB-delen i början. Men det gjorde det och det var trevligt att det ibland fungerar, sakerna. Så jag avslutar inspelningen och sen finns det möjlighet för